En av fem svenskar skulle inte klara en oförutsedd utgift på 11 000 kronor. Vi lever över våra tillgångar. Vi måste börja spara. Boken handlar om hur du får en stark ekonomi och bygger upp ett sparande som gör att du kan uppfylla dina mål och drömmar här i livet. Ofta handlar det inte om att spara mer, snarare om att spara smartare. Att spara smartare, det handlar om att spara rätt pengar på rätt ställe. Bufferten på sparkonto där stabilitet är viktigare, men ditt långsiktiga sparande där pengarna växer. Hur mycket man ska spara beror ju på ens egna individuella situation. Det skiljer sig från olika människor. Men en bra måttstock och lite tumregel är att spara 10% av din lön efter skatt varje månad. Och göra det direkt när lönen kommer så att man inte låter sparandet bli det som är kvar vid slutet av månaden. Utan anpassa din konsumtion efter sparandet istället för tvärtom. Sparar du 5 000 kronor i månaden i ett brett börssparande, då tar det bara 12 år att bli miljonär, om vi ser till den historiska avkastningen.